Då säger jag välkommen till Pingstkyrkan den här söndag eftermiddagen. Idag så kommer vi att sända på det här viset. Och det är utifrån de nya förutsättningarna som vi har fått för att samlas. Vi får se hur länge vi gör detta eller hur många gånger vi gör detta. Men vi kommer att försöka ha en sån här lösning under en period framöver. Där vi möts här klockan 16. Och sen 16.30 så kommer vi gå live på Instagram live. Du går in på vårt konto, Pingst Varbergs konto. Och så klickar du bara igång livesändningen när vi sätter igång 16.30. Så du är välkommen att vara med då. Idag skulle jag vilja bara ta en liten stund tillsammans med dig och dela några tankar, dela ett ord, några ord från Bibeln tillsammans med dig. Men innan vi gör det så vill jag gärna be tillsammans med dig. Herre Jesus, tack för att du vill vara med den här eftermiddagsstunden, Herre. Tack för att du vill vara med var och en. Du vet vad vi behöver, du vet vad vi är någonstans i livet och du vet vad vi har att kämpa med, Herre. Tack för att du känner våra hjärtan, Herre. Och idag skulle jag vilja att du ger oss en uppmuntran genom ditt ord, Herre. Ge oss en uppmuntran genom de tankar jag får dela idag, Herre. Tack för Jesus för att du vill vara med oss så. I Jesu namn. Amen. När jag tänkte på vad jag ville dela med dig idag så kom det här med det kristna livet. Kanske är det just utifrån de här situationerna när vi separeras ännu mer ifrån varandra, när vi inte har den där nära gemenskapen där vi kan uppmuntra varandra att liksom tro och att leva livet med Kristus. Och jag har också märkt att den här tiden är utmanande många gånger för oss som kristna. Vi har haft det under många år ett ifrågasättande om en kristen tro. Det har inte varit helt liksom politiskt korrekt alla värderingar som vi vill bära i vår församling. Och ibland så funderar jag som vad vi som troende bär med oss i våra liv som gör skillnad från en som inte tror. Det är inte så att jag menar att vi ska tala om liksom att vi är så heliga eller att vi är så fantastiska eller så här. Det är inte det jag talar om, utan mer om vi tar den inre kärnan, vad är det som skiljer oss ifrån den som inte tror? Vad innebär skillnaden mellan att ha en tro eller att inte ha en tro på Jesus Kristus? När Jesus har sitt avskedstal och han börjar tala till lärjungarna där i Johannes 15 så talar han om vad han är i jämförelse med lärjungarna. Och så säger han i 15 kapitlets 5 vers så här. Jag är vinstocken. Ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom så bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Och jag fastnar för det här uttrycket om var vi är placerade. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Vi har vårt rotfäste, grenfäste i stammen som är Kristus. Som pingstkarismatisk rörelse så har vi ju haft ett tydligt fokus, ett signum på att vi vill förkunna andens liv, andens gåvor, andens frukter. Vi tror att den helige ande i oss är liksom Gud i oss. Genom våra liv vill Gud liksom påverka både oss själva men också andra runt omkring. Och vi har haft en tydlighet när det gäller de andliga gåvorna, det andliga livet. Kanske, jag säger bara kanske, har vi tappat en del utav det andliga signumet över våra liv. Vi har tonat ner av olika anledningar vårt andliga uttryck i våra gudstjänster. Och det är inte alltid på gott, men ibland så har det ju, vet vi genom historien att det inte alltid har varit vist. Men vi vill ändå
hävda, och jag vill hävda, att vi har en öppenhet för vad den helige ande vill göra. Men, och det har också varit enkelt för oss som tillhör en rörelse som har en del av sina rötter i helgelserörelserna innan oss. Där man pekade på mycket av livsstil, livsstilsfrågor och så vidare. Det som var problemet i det, det var att vi inte alltid lyckades peka på varför det var bra att ha de värderingarna som man hade, leva det livet som man gjorde, utan vi blev istället beskyllda, har blivit beskyllda, rätt eller fel, för att tala om vad vi är emot mer än vad vi är för, och vad som händer, det positiva som händer när vi bär evangeliets förkunnelse i våra liv. Men att tro att vi bara är för, eller bara emot, förlåt mig, bara emot, är ju en vanbild. En vanföreställning utav vad ett kristet liv är och vad kristen tro är. Jag tror faktiskt att trons konsekvenser syns på den som är kristen. I livsval, i livsstil, i bemötande, i prioriteringar, sättet att vara som människa. Jag hoppas verkligen att det finns en andlig mognad i våra liv. Galaterbrevet 5:22 som talar om andens frukter. Det som borde växa i våra liv. När jag var ungdomskursledare på 80-90-talet så hade vi en sång som gick ungefär så här. Det ska synas på oss att vi är Guds barn. Det ska ses i de handlingar vi gör. Jesus säger att vi ska bära frukt om vi är Guds barn. Och jag tror faktiskt att det behöver synas i mitt liv. Att min standard ligger inte i världens sätt att agera och världens sätt att prioritera. Utan min standard är kopplad till Jesus Kristus. Livet i honom, undervisningen jag har i ordet. Tidigare i Johannes evangeliet så säger Jesus i det 13 kapitlets 35 vers. Om det här med livsstil, om det här med vad som syns genom oss. Och då så säger han så här, om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Om ni har kärlek till varandra så ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Det vill säga, det ska synas i ditt liv var du har din tillhörighet. Trons liv kommer att visa sig för den som ännu inte tror och vittna om en tillhörighet till Jesus. Så vad är utmaningen för dig och mig som kristna, för församlingen idag? Ja, jag tror att en av de största utmaningarna vi har idag, det är att hitta tillbaka till närheten med Jesus själv. När en kristen tro blir teori eller filosofi så tenderar den antingen till att bli logisk eller så blir den uttunnad och i bästa fall någon slags livsstil som vi ändå accepterar. Det som händer i mitt liv när jag inte lever nära Jesus Kristus, när jag lever i nära relation med Gud, är att jag tenderar att prioritera mig själv mer och mer. Det som hör till min tro och min kallelse över mitt liv. Jag tror att var och en av oss, oavsett vad vi är, oavsett vad vi gör, oavsett om man kallar sig för pastor eller om man kallar sig för medarbetare i församling på olika sätt eller bara en medlem, så tror jag att Gud har en kallelse till dig och mig. Men när vi liksom tenderar att leva utanför den nära relationen med Jesus så blir det mindre viktigt. Om jag som troende inte blir berörd i mitt inre av Guds kärlek och det som finns i den naturliga nära relationen, nära gemenskapen med honom, så blir det mindre och mindre utflöde av honom i mitt liv. Glädjen i att vara en Jesu lärjunge, den minskar.
Och vi har ett behov allihop att fylla det tomrummet som är i vårt inre. Och fyller jag det inte med Jesus, så kommer jag att fylla det med något annat. Jag kommer börja fylla det här behovet utav tillfredsställelse, utav glädje, utav frid, utav mening med det som finns till hands av andra aktiviteter i mitt liv. Det mesta handlar ju inte om synd eller orättfärdighet på någonting, men det tar den första platsen i mitt liv. Jag startar dagen så att det är viktigare att Gud kommer i första hand än att någonting annat gör det. Ibland så funderar jag på vad prioriterar jag i mitt liv? Men startar jag dagen med sociala medier? Kanske läsa tidningen? Mer än att hinna med en stund med Jesus och Guds ord på morgonen? Men då tenderar det som är egentligen mitt hjärta att bli mindre viktigt och ta mindre plats. Kanske är det så att när jag planerar helgen, så planerar jag alltid mina egna aktiviteter före detta än att planera in tiden med Gud i gudstjänst tillsammans med Guds folk. I de här tiderna kanske det är ännu större utmaning i coronatiden. Kanske det är ännu svårare att hålla fokus i den här tiden. Många av er som tittar på den här har kanske inte varit på en fysisk gudstjänst på 9 månader. Kanske ännu längre. Det har tagit väldigt lång tid sedan man fick vara i kyrkan och dela gemenskapen. Vi har våra sändningar på YouTube. Men jag är helt medveten om att det inte blir på samma sätt. Det är svårare för mig att luta mig in i lovsången. Det är lätt att annat distrahera mig utav det som händer runt omkring mig. Och jag kanske bara är halvt med i det som är sändningen. Men jag skulle vilja uppmuntra dig då att Jesus, han är lika nära dig varje dag. Oavsett om du har möjlighet att vara med här eller inte. Han är lika intresserad av ditt liv. Han är lika intresserad av att leda dig, styrka dig, hjälpa dig, uppmuntra dig. Och han vill bo i ditt hjärta. Han vill ha första platsen i ditt liv. Han är dig nära. Han vill att du ska upptäcka att vilja vara i mitten utav hans vilja och att han är i mitten utav ditt liv. Det är en fördel, det är en välsignelse över oss. Du vet, Jesus, han vill inte vara något perfekt, något som du plockar in ifrån ytterkanten utav ditt liv, utan han vill vara centrum. Bibeln talar faktiskt om att allt som tar Guds plats, alltså centrumplatsen i våra liv, kan bli en avgudadyrkan. Därför att vi dyrkar det vid sidan om mer än honom som bör vara i centrum. Vi läste om i början här i Johannes 15 när Jesus säger: om ni förblir i mig. Om du känner att i ditt kristna liv så har du börjat gå på tomgång, och att dina tankar på Jesus och tron på Gud inte finns med dig fullt ut ens varje dag, så längtar jag idag efter att du ska få mod att besluta dig för att bjuda in Jesus i centrum i ditt liv igen. Att flytta dina positioner närmare Gud, om jag får använda det uttrycket. Kanske du ska bara ta en sak och prioritera en sak i ditt liv. Kanske är det att du ska prioritera att varje morgon ska börja läsa en vers, 10 verser, 1 kapitel eller en bibelläsningsplan i YouVersion där du får hjälp att strukturera din bibelläsning. Och knäppa dina händer på morgonen och be en bön till Gud: var med mig denna dag.
Kanske är det bara en punkt i ditt liv som du behöver göra det. För du vet, vi har en motståndare, Satan själv, som bara vill stjäla, slakta och förgöra, säger bibelordet. Så därför ska du inte vara blåögd när det gäller din tro. Det händer nästan aldrig att någon av oss som har vandrat liksom och känt att Gud har varit långt borta under en period, helt plötsligt vaknar en dag och säger: wow, Gud finns helt och fullt i mitt centrum. Jag har aldrig liksom varit så fokuserad på min tro som jag är idag. Kan den helige ande göra säkert i ditt liv? Men oftast är det inte så det fungerar. Nej, det är någonting som jag själv måste öppna för. Någonting som jag själv måste kultivera. Någonting som tillhör andens frukter i mitt liv. Och frukten, vet du, den händer ju inte på en gång, utan den växer. Genom att ta steg i riktning mot det som du egentligen skulle vilja när det gäller ditt kristna liv, så har du möjlighet att skapa förutsättningar, kultivera jorden för att Gud ska kunna göra mer, finnas som en större del utav ditt liv varje dag. Så jag skulle vilja säga, bestäm dig för en bibelläsningsplan i din telefon, om du nu har det, där YouVersion-appen är en möjlighet att leda dig. Bestäm dig för att det inte ska gå en dag utan att du stannar upp i bön och lyssnar in vad Gud vill med ditt liv. Vill du ha livet och meningsfullheten, så kommer du inte undan att du behöver öppna upp för honom. Jag längtar så efter att vi tillsammans ska få glädja oss inför Gud. Få känna närvaron av honom tillsammans. Det är det mest naturliga vi kan göra som Guds barn. Men nu när vi inte kan göra det fysiskt, vad gör vi då? Jo, vi kan förbereda våra hjärtan för den dag när vi får öppna upp igen. När vi får ses i kyrkan. När du kommer tillbaka in i gemenskap med ditt brinnande hjärta. Och när jag kommer med mitt brinnande hjärta, så kan den helige ande smälta oss samman i hjärta till hjärta och en lovsång inför Fadern som gör att Guds tron sänks ner. Det står om att han ska sänka sin härlighet över sitt folk när vi lovsjunger honom. Så min enkla uppmuntran till dig idag, det är att låt Jesus få ta plats i ditt liv. Låt honom få låt ditt hjärta få tjäna honom mer än dig själv. Och låt honom få den platsen som bara är honom värdig. Och jag vill be en bön tillsammans med dig idag. Så min uppmuntran, ta ett löfte till dig själv. Från och med idag så ska Jesus få större plats i mitt liv. Och Gud ska vara med och välsigna dig. Fader, vi tackar dig för att ditt ord är sanning. Vi tackar dig för att du är livet, Jesus. Vi tackar dig för att kraften kommer genom dig, helige ande. För att få göra det livet synligt som du har lagt ner i våra hjärtan. Tack för att du vill vara med oss idag, Herre. Du känner den som kämpar en ojämn kamp. Jag ber på ett alldeles speciellt sätt över den personen just nu. Tack Jesus för att du vill vara med och uppmuntra och ge liv. Jag ber dig om att du ska låta din förlåtelse vila över oss och ge oss livet tillbaka. I Jesu namn. Amen. Har du frågor? Känner du att du vill ha kontakt, så hör av dig till info@varbergpingst.com. info@varbergpingst.com. Så vill vi vara med och leda dig vidare i ditt liv. Har du behov, hör av dig till oss. Vi vill vara med och stötta och hjälpa dig på alla sätt vi kan. Och så vill jag än en gång tala om att 16:30. Så möts vi i Instagram live. Och vi har en bönedag idag. Över hela Sverige, bön- och fastedag. Där vi ber för Sverige, där vi ber för situationen. Och där vi ber om att den
Gud ska uppenbara sig för ännu fler människor i vårt land. Vill du vara med, vill du dela bönämnen, vill du vara med och tacka Herren, så använd din dator eller din telefon, och så låt vi liksom det få bli en interaktion och vi möts tillsammans som Guds folk. Så välkommen 16:30 på Instagram Live, och Gud välsigna dig.